Det är typ någon typ av, jag gillar att andas. Ja, du med. Han bara, du också. One of the basic things for survival, you do that. Fucking sick. Uh-oh. Alltså, varför precis på fucking Wormless? Ursäkta mig. I feel attacked. Well, då. Titta på alla som står på klippan där. Jag vill bara påpeka det. Inte den klippan, inte den i mitten. Nej, please! Vilken fin hatt du fick då för det. Real stylish. Åh, nästan alla. That was pretty cool. Yes, sir. Yes, sir, indeed. Kör upp groball i röven. Ah! Oh, what the fuck? My own? I can't see him. I can't see him. I'm ready then. I couldn't. Ah, oh, okay. Vad tyckte jag på Reddit för det? Det här är inte bara Reddit. Oh, wait. Han är här. Abid? Eller var han borta för länge och så är det en PC? Hör ni mig nu? Ja. Ja, nu över. Ja, men vad fan, jag hade råkat stänga om micken och så att du bara... Ja! Hörru, men jag är här. Jag håller på att höra det, bara, jo, jag är här, bara... Det var helt dick. Vi låtsas inte höra det. Maybe. Mobba mig. Yes. Titta på dem som står på klippan där. Riktiga råttor. Du menar Worm 8, som jag säger en gång. Nej, Worm Manus. Groballen tror jag menar där uppe. Nej, nej, nej. Ja, groballen. Absolut groballen. Wormness behöver vi inte... Bry oss om längre, nej. Han är död. Och så blir det! Oh my god. Du ska få se på huge damage nu. Brothers. Boink. Oh, and this. favoriten eldkastaren. Hamnar man så bra så det är inte konstigt. I believe we dead. Bara 120-140. 50? Ja, ah, det var allt han hade, okej. Ja, det är nog. Ja, we dead, we dead. We dead, ja, ja, ja. Ja, ja. Jävla äckel. That's a lot of damage. That's a lot of damage. Vad fan är det där? Jag var ju där, den där kuken där. The fuck? Jävla böld. The map has cancer. I got something at least. Okej, okej. Oh my, really, my guy? I'm down on the ground here, man. I'm on my knees. Oh, really? Oh. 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 Här kommer hjälpen, man. I mean, there's if you blow everybody down, there's a lot of damage down there. Åh! Landa på healingen! Nej! Han får inte healingen. Kan du då? Nu får han healingen. Så får han healingen. Nej!
Hur? Ah! Oh my god. What? Hur överlevde du? Titta, vår motta där. That's a lot of damage. Du, det är Söder som är on the top. Ingen bryr sig om Söder, han bara sitter där i bakgrunden. My guy. We gotta band together against the... We gotta slap a jab. We gotta slap a jab. We will start slapping yaps now. Slapping cheeks. Fujino. Fujino! Tadaka! Utanubadaka! Hela alla går på Albin och inga Worms kvar. Är hon någon kollat på Shin Godzilla? Nej. No. Nej. Vad handlar det om? Godzilla. En ny Godzilla. Ja, jag har hört att den ska vara bra. Ah, ja, jag åker förbi Söder då. Är du inte klar? Är jag det eller? Är jag klar? Det är bara jag som fick extra... extra fucking jetpack fuel. Tydligen. Get down, boy. I'm not dead yet. You will be. Maybe, we'll see. This is actually pretty bad. I'll rip. I'll be back. Yeah. You will. Look at that side of the wall. That's a lot of damage. Oh. Fuck. Nej, jag ska vi göra något. Ja, tabu. Vi måste göra något åt Söder. As a group, we need to come together. Han vann förra gången. Vi har typ inte ens rört hans worms. Oj, jävla. Orbin, no. Så går vi inte på Söder alls, alltså Krille. Goddamn maniac. Titta. Vad fan? Oh dear. Oh. I'll get you. Hej då. Tadana. Oh yes. We need to think about this. We need to start killing Söder! There's always repercussions. You need to think about this, no? Oh! God damn! Okay, Alliance! Please, for the love of God, jag tror inte vi tagit en enda av hans jävla worms, alltså, på riktigt. Nej. Kommer du ihåg när jag gick på en låda, eller? Du är långsamt upp med banan, alltså. Nej! Ah! Nej! Du tog tre av mina.
Oh well, okay, alright, I'll take it. Varför fick du bananbomb? De är ju ett sick, de motherfuckers. Jag gick på en låda förut, när jag sköt på Tanaka. Damn, man, that shit shouldn't even be allowed, man. No. Det var fucking crate only. Det var legendary drop. Ja, det är inte mycket jag kan riktigt göra åt Söder i det här läget. Har du respekt? Alla är det seriösa. Can I... No. Det är för långt bort. Man har typ några centimeter från sin sjöbarn. 2-3. Ska jag gå och fucking gita en granat någonstans då, annars? This is my command post. I'm gonna send in airstrikes when I can. That shit was totally useless. Pretty useless. Vad gör du? Vad gör du, kille? Vi är kahoot! We need to kill Söder! Okej, allting som är lila och grönt... Allting som är lila och grönt ska jag fan skjuta på nu. Vi kan inte bara låta mig bananknulla fucking honom en gång och sen bara fucking sluta det med Eliasen. This is how he wins, again. Fredrik, brother! Du och jag, det är Sverige och Japan har format Alliance på ett jävla hand. Fucking weebs. Brother. No! I'm okay with Skjut hela botten där, baby. Shoot the fuck. Yes. Du glider hela vägen, din jävla bög! Ta damage! Alltså, blir han... Oh, brother! That's pretty bad. That's actually pretty bad. The thing is, boys... Command center's... When he's gone, there's no more alliance. I don't give a fuck, I need to hide. Alright. The fuck am I can doing you, out here? Okay, that's pretty bad. Kan du gita granat på Honda, eller? Eller få in Fujin och Fredrik. Vad är din ultimat? Vart är... Han vet inte, han är ju bara fucking generic. Ja, men han borde väl ha antingen typ Holy Bomb eller Rockets eller någonting. Något är det, men de behöver inte vara något jättebra. Vart är knuffen? Jag vet inte om det räcker med knuffen. Du vill dra slag. Ja, dragslag. Oh my god! Oh, jag var det knuffat! Jag var det knuffat! What the fuck? Oh! Jag var det knuffat! Varför lyssnar jag på kille i den här situationen? You saw that, didn't you? You fuck. Silent. I love what's gonna happen. Oh my god! Ser du? Oh my god, what the fuck? Titta, Alliance is on, man. The Alliance is on. Fuck! No! Is it the bird? It's the bird. Oh. Vad har du för special, Armin? Oh god. He's dead. Actually pretty sick. Oh dang, okay. Då ser man vad man har för special då.
Det man väljer det ju alla en random grej då eller? Nej, alltså vi har valt för vi har gjort våra lag, men du har ju alla generic stock grej. Så jag tror det för. I don't know. Jag tror det är holy grenade, rocket eller vad säger jag, flamethrower, fågeln. Ja, yeah, it might be something like this. Superfåre kan vara. Ja, det kan vara. Oh my god. Halleluja. Dang it. Här kommer hjälpen indeed. Har du någon utility alls? Jag har luftanfall. Maybe fuck Tanaka? Yeah. Airstrikes, vanliga airstrikes är inte påverkat av vind eller? Nej, vanlig, bara rakt. Oh yeah. Oh nice, okay, nice. Balansen. Det... Säg det. Vad är det han säger, Nando? Just nu så säger Söder inte så jävla mycket i alla fall. Ja, men ni måste vara ett lag förklara liksom så. Inte fick att säga till dem liksom. Ja, det var väl mer att alla sket i dig i halva matchen. Alltså, jag bara satt och väntade på första damage på min karaktär liksom. Så, många av er har dött, ingenting på mig. Jag bara, fan. You're fucked. Söder bara sitter en tyst i hörnet och bara, don't notice me. Oh, vad du vill, Liv? I mean, we are brothers. don't worry. Oi! Then you go for the big dick. Goddamn! Kill that filthy fucker. Go for the big dick. Oh, this is great. You'll regret that, boy. Not as much as Krilla, though. This does even hurt me, man. Oho! This could be really good. Oj då. Grovballen lever. Shit. Vänta bara. Vad hade du för special, visste du? Jag tror det är superfår. Ja, det är nog den basic, ja. Du kan inte byta funkar, till Worms... Albin, vet du hur den funkar? Nej. Du kastar den, och sen när du trycker på space igen, så börjar den flyga, och du får styra den. Ja, okej. Okay. Då åker den rakt upp i luften. Ja, och så får du bara styra med pilarna. Men du kan byta till Worm 3 och försöka gita en granat. Hur gör man nu? Nu space då. Och sen tab. Space, tab, och nu då? Som bara igen. Rör på dig. Okej, okay, jag rör på mig. Get a hurry. Right, kan jag få en line på dem där nere härifrån eller? Så det är tough throw, I don't know. Kasta över Wormer kan jag bara. Gör en vanlig granat, tror jag. Men det... Mollin, den exploderar ju på impact. Jag vet. Där, nu händer det! Oh my god, really? Are you kidding me? Oh. Yeah, I should have seen that coming. Will it though? Det är inte säkert att ha sett det. We'll see. Oh, ye of little faith. Oh. Get Rick. Okay. Oh, 1 HP Ito. Do not move. Man. Move. He's dead. He's very dead. Yeah, he's pretty dead. Yeah, oj då. Reinforcements have arrived. Shit.
I have to do this again. Hur många skott har man med pistolen? Inte typ. Skjuter den inte konstant bara? Ja. Does it? Jag tror det. Jag vet inte. Find out. Det gäller om den skjuter på en gång. Men nej, Fredrik kör shotgun, två skott. Ett på han och ett på den nere. Okej, okay, fram med gamelinjonen här. Ja, nice. Och sen nu sätter jag groballe. Sayonara. Nej! Fredrik! Du måste ju fram med gamelinjonen, fattar du väl? Fuck. I got this. Du har tagit två stycken här. Ja, yeah, I know. Det är inte mycket jag kan göra här inne. Törta bara, it's good. Kom igen då! We lost opportunity. I mean, this is really fucking bad, though. Bitch. I need to make this count. Oh? Toshiro. Ooh. Oh, nay. Oh, this is actually super fucking bad. Please be a shitbird. No. Fuck you. Oh, thank God. Yes, sir. Fucking bird. Oh, my God. Ah, kill me. Oh. Jag känner att du blir inte skydd. Nej. I'm doing this. Nej? I need you, sir. Fredrik, you can't just go and die. Woo, baby! For the damage? No, it's... No. Ah, fuck! Oh, nu då? I don't know! Oh, nu då? Count. Oh, yeah! Okay. Grattis! Worth it? Fråga tecken. God. Fuck, jag trodde det var sudden death was coming too. Ah! Get out of my hole! Hej då! Men, oh shit, pistolen är ju fan shit alltså. Vad gjorde du? Damage alltså. 27 bara, och det var 6 hits. Come on, Fredrik. Why, Fredrik? Why did you have to do this? Kill me! Kill me now! Yo! Come on, I'm right here! Kill me! Nu är frågan. Hello, bitch. Come on. How the fuck do I destroy this pussy ass? With great fucking effort. Du har ingen flamethrower kvar då? Nej, jag har inte, vet du. If you leave me, I fuck Sada. If you leave me, I fuck Sada. You have my believe, brother. Okej, okay, jag har en taktik här nu. Nah. Oh, fuck. Right, you made your choice. Jag hade knallt Sada. Now I will fuck you. Hur många gubbar du har?
mer än vad jag behöver. Det är han sen då? Nej, han har Wormer där uppe. Han får inte changea. Så att... I got one more try at this motherfucking faggot. You won't get one. Yes, he will. Spräng upp Albins hus. Ja, det är lite det jag tänkte. Men jag har inget siktande bara. Den jävla pixeln. Oh. There's a hole in your roof, Albin. Good thing yes, I can sir. Fix it! fuck. Oh fuck, jag trodde jag skulle rewarm ta fitta. Det var planerat. Varför tror du jag lämnade dig fri eller? Bitch! Du får inte byta, du har gjort det en gång, Fredrik. Nej, det tror jag. Jo, Fredrik, jo! Fuck! Jävla shit! Fan vad du cheatar! Jävla råtta! Fy fan! Fy fan, Fredrik! Det är bara hoppa i vattnet, det är bara hoppa i vattnet! I will! Woo! Bitch! Oh shit! Oh snap! Oh snap! You cheating. Oh shit! Fuck the Geneva Convention! Ah! Okej, vänta, jag behöver ge mig linjal. Det blir skattedeklaration, fram med skattedeklarationen, därför duger jag. Kan du inte bara fucking bazooka då? Gud vet, men jag har pixel och skit i vägen. Det är inte clear. Vänta. Fuck. Fram med skiten. Når hagligt så långt då? Ja, det är typ slugg. What? Min gaming linjal failar mig! That's not good. No! Min gaming linjal! Fuck you, jävla skatteverket knullar mig. This is good. This is bad. Oh my god, this is bad. Hur många... Torm 5. Nej. Okay. Kom igen då, din jävla bög! Fan också, jag började kört en long game och bara börjat. You got this, Chinese cunt. Destroy this cheating ass motherfucker! Oh nej! Hey, that's my... det är lugnt. That shit ain't gonna hit me. I ain't worried. Uh-oh, that's that. Oh no. Hey, we can make a deal here, buddy. We can make a deal here. He's just gonna fucking napalm you to shit. You have my fuck you. Worth it. Your word means nothing, you shit. Nu då. Men du kan inte bara ge win till Krille så. Jo. Jag kastar min fucking honor away. To fuck with him. Worth it. Sverige. Rie. Fuck you, Fredrik. Seger! Should've...